Jag tar med dem. Hej, Felix här. Driver Janssons Entreprenad. Och idag är vi på Mantorp ihop med Strands. Och visar upp vår bil och alla lampor och grejer. Detta är en Scania L520 som är en krok- och kranbil. Så det är ju monterad kran bakom hytten och lastväxlare och lite grejer. Jag har en chaufför som heter Patrik som är med här idag också. Som kör den här bilen. Ja, den går ju mest med krantransporter och så det är mycket grus och schakt och grejer. Sen är det mycket taklyft och allt möjligt inom maskinsväng och grejer. Och lite så. Vi har ju valt att köra vit och svart. Och det är för att jag tycker det är snyggt. Helt enkelt stilrent, enkelt. Och svart och vitt lirar väldigt bra ihop. Och till denna bilen har vi även valt att köra vita fälgar. Vi har haft kromfälgar innan. Och gjort lite täckt in med durkplåt och grejer. Som vi har lackat och slipat av topparna på lite små finesser. Tack. Vi har även valt att klä inredningen ända. Så det har MM fordonsinredning gjort åt oss. Så det tyckte jag blev väldigt snyggt. Så det är ju, vi kör ju på beige och brun. Detta är den enda som är klädd. Men i framtiden är tanken att det ska bli så här i alla bilar. Det är att det är så fruktansvärt bra gjort. Det är väl det jag är mest nöjd med. Och det, jag tycker färgerna är snygga. Power.